är det här för ställe? Så. Det här är helt otroligt. Jag kan läska. Kom igen. Ja! Tjena Totti! Tjena! Vad är det för jävla ställe? Välkommen till paradiset. Ja, men skojar du med mig eller? Det är nice här. Alltså, jag är helt förstummad. Ja. Helt otroligt det här. Jag tar med lite vin. Fan vad trevligt, jag tar med lite mat. Helt rätt. Vad hittar du det här stället? Det här är ett Hammarsorp handelsträdgård. Det är en kompis till mig som driver. Han är en riktig entreprenör och konstnär. Ja men alltså, en sann idyll. Ja. Ett paradis. Ja. Ja. Perfekt för lite matlagning. Ja men faktiskt, nu kör vi. Då ska vi köra de ultimata ribsen då. Alltså gud vad härligt. Ja, och när man väljer ribs då är det ju det viktigaste är ju fettkappan. Annars är det inte värt att göra ribs. Nej. Tycker jag. Här har du hittat en riktigt fet gris. Här är en riktigt fet gris och Vildsvin ska tilläggas. vildsvin självklart. Ja. Självklart. Den är inte stor men den har exceptionellt bra fett. Ja. Så jag försöker hålla ribsen så långa som möjligt när jag gör ribs. Jag sågar av direkt efter kotletten. Det blir det bästa. Ja. Vad är det för rätt vi kör? Vi kör vildsvin. Ja, vi ska ha en hemmagjord barbecuesås. Gott. Vi ska ha en fräsch sallad till också på kål, äpplen och ingefära. Så vi börjar måtta ut vart kotletten tar slut. Och sen sågar vi där. Så får vi så långa revben som möjligt. Sådär. Tjusigt. Sen tar vi och skär till den här. Putsar till den lite. Gör det lite mer, snyggar till den lite. Och sen, hinnan här. Det är jätteviktigt att få bort den. Den är seg. Dels är den lite seg, men framförallt så är det viktigt att få in kryddorna ordentligt. Och den här skyddar liksom revbenen från att dra åt sig kryddor. Det här var ett proffs. Du stoppar in en sked. Jajamensan. Handtaget på skeden. Och sen är det bara att Nej, men kolla. riva av den här. Osaltat kött är inget gott. Nej. Så vi börjar med salta ordentligt. Och så ska jag även ha på lite rub också. En grillkrydda. Du har en egen. Jajamensan. Vi kör en på fermenterad chili och rökt paprika. Här har vi den. Så är Tottis egen. Tottis egen grillkrydda. Tar grillningen till en helt ny nivå i sloganen. Ska vi se om vi gör det idag då. Viktigt att ha en bra slogan ändå. Det ser redan helt sjukt gott ut. Och det är inte ens tillagad. Den här kommer nu få gå 3 timmar i ugnen Okej. på 120 grader. Och då är den, alltså, som, när den har gått i ugnen är den typ klar. Fast sen ska den liksom grillas på lite yta och så. Då får den ingen direkt färg, men den kommer bli helt fantastiskt mör. Sen ska vi kyla ner den, skära upp den och så krispa den på grillen. Gud vad fint. All right. Ska jag stoppa in den rackaren i ugnen då? Gör det. Varsågod. Tack. Ja, den där är i ugnen. Jajamensan, nice. Ja. Och den här då? Den här, det är ju 2 exceptionellt fina kotlettrader Ja. med svinbra fettkappa. Så det här tar man inte bort? Absolut inte. Nej. Dödsstraff för den som tar bort den här. Ja. Ja. Det är det som Jättemycket gör hela smak grejen. här i, eller hur? Ja, ja. Man kan skåra den med kniven så här, göra ett litet som ett rutnät över den. Och sen gnugga in massa kryddor i den så blir den hur god som helst att grilla. Åh herregud. Ja, men det blir ett annat avsnitt. Absolut. Ja, ta bort den också. Ja. All right, barbecuesås. Nu är det barbecuesås på riktigt och då ska man inte gå efter några recept, då ska man bara köra på allt som är gott. Feeling. Feeling, det viktigaste är att få till en härlig konsistens och en bra rökig smak utan massa skit. Så vi har tagit med oss lite äpplen, tomater, lök. De ska få grillas ganska länge. Och de ska åka ner i pannan och koka ihop sig med lite vin, honung, tomatpuré och ingefära. Ska vi få stå på en timme, sen mixar vi det. Här drar jag på lite olja också för att få lite fart på dem. Okej, då ska de ligga och puttra där ett tag? Jajamensan. Eller grilla? Nice. Oj. Och de här kan liksom bli ganska svarta. Löken framförallt kan bli riktigt svart. Det gör ingenting. Det är en söt och god. Nu behöver inte tänka på att de ska bli genomgrillade eller någonting. För det sköter man sen när man låter dem puttra ihop sig.
Har du gjort barbecuesås förut? Aldrig. Aldrig använt något annat än köbe. Precis. Så kör jag lite honung, lite tomatpuré, ingefära och så vill jag ha en skvätt rödvin här också. Ja, men det kan jag fixa. Schysst. Jag har lite i för mycket, måste räcka till lite till... Men jag tänkte att vi har en att laga och en att dricka. Okej. Ja. Okej. Shiraz, tror du det? Det blir jättebra. Ja. Hur mycket vill du ha? Ta halva flaskan i alla fall. Så där, nu har de fått riktigt fin färg. Ja. Och då kör vi ner det här i. Okej, jag kör härifrån. Alltihopa bara. Så där, nice! Herregud vad gott det blir. Det här ska enligt uppgift passa otroligt bra till grillat. Just vildsvinsribs eller? Ja, men också liksom mycket av de här starka kryddorna eller liksom de här som vi har. Det är lite svarta körsbär och annat. Svartpeppartoner och sånt där. Så det ska vara bra till det här. Det låter grymt. Ja, men det bästa med den här barbecuesåsen är att det blev lite kvar i flaskan. Ja. Och att det tar tid, så man har tid att dricka upp den andra halvan också. Inte dåligt. Det kommer passa grymt bra till just vildsvinsribs tror jag. Du, det här kommer ta en stund. Ja. Typ en timme minst, eller? Ja. Vad ska vi göra under tiden? Då hinner vi göra en liten förrätt. Ja. Och jag tänkte bjuda på vildsvinstacos idag. Ska vi baka egna majstortillas? Varför älskar du vildsvin så mycket? Ja, dels älskar jag ju vildsvinsjakten och jag älskar vildsvinen som djurart. För att jag tycker att de är så fantastiska. Liksom, lite mytomspunna och lite luriga och lite smarta också. Svåra att överlista. Och sen så älskar jag råvaran också. Köttet är fantastiskt. Du kan ju bjuda på en enorm variation. Liksom. Du har ju på din logga på bilen såg jag ett jättestort vildsvin som ser ganska arg ut. Lite småläskig. Det var bland de första grisarna jag sköt. Han kallades för Buddha. 205 kilo levande. Herregud. Så där. Right. Nu har jag puttrat ihop lite här nu. De börjar bli mjuka äpplen nu. Får koka en sväng till då. Ja. Nu ska du få visa upp dina bagerikunskaper här. De är sådär, men du har ju hotat med att det ska vara världens enklaste recept. Ja. Det här receptet är en del majsmjöl, en del vetemjöl, en del kokande vatten. Ja. Kan man ha lite salt och lite olivolja också. Okej. Svårare än så är det inte. Nej. Det är bara att veva ihop. Jag tar en liten vinpaus här medan du knådar. Gör det. Tycker den ser bra ut i konsistensen. Det ser jättebra ut. Snyggt. Så skär vi 6 bitar. 6 bitar. Fantastiskt. Så rullar över köttbullar dem. Mjölar bänken lite. Lite majsmjöl på här. Så kavlar de en lagom tunna. Vilken delikat touch du har. Ja. Här. Kan lägga dem här så länge. Kan ligga på varandra. Vi kommer göra en härlig mangosalsa till det här också. Gott. Okej, nu har den här barbecuesåsen puttrat till ordentligt här nu. Så då tänkte vi skulle mixa och smaka upp den här. Kalas. Nu ska vi smaka. Den är lite chunky fortfarande. Lite chunky, jag tycker att det är nice. Så man kan känna att det är på riktigt. Ja. Härlig rökighet. Jävlar vad gott. Alltså du skämtar, det är bara det där. Ja, det är real deal. Jag känner att den är lite söt, ganska mycket honung och mycket söta grönsaker så vi behöver lite vinäger. Så vi kör en ordentlig slurk där. Den ska vara rätt syrlig och fräsch. Ska blanda. Och så lite salt behöver vi. Salt behöver vi. Prova igen. Ta min provsked här. Alltså, sjukt gott. Ja, det är gott. Nu ska vi, nu är det vildsvinsfilé va? Eller vad sa du? Ja, vi ska grilla vildsvinsfilé och medan den grillar ska vi göra en mangosalsa. Salsa ska vi ha tärnad mango, vi ska ha syrad rödlök och vi ska ha lite tomater. Och sen ska vi smaka upp det med lime och sambal. Och jag ska göra vildsvinsköttet som vi ska grilla till tacon. Så jag saltar den ordentligt, sen tar jag lite av min egen tacokrydda. Det är då en blandning mellan lite fermenterad chili, lite oregano, spiskummin och vitlök.
olja upp den lite. Sen är den redo för grillen. Gud så vackert, den ser helt... Här kommer tacos. Ja. Tjoff, okej. Jag vet att det här är en ganska konstig fråga att ställa, men vad är din favoriträtt på vilt? Då är det feta vildsvin som gäller. Ja, det är så? Ja, men den smaken är oslagbar. Det finns inget av de andra viltslagen som kommer i närheten av den smakintensiteten man kan få till på en fet gris. Coolt. Alltså det absolut bästa för att veta om en köttbit är klar, det är ju att använda kärntermometer. Jag har jobbat som kock i snart 40 år, så att jag sätter ju stekgraderna. Liksom. Jag är ju bara 35, men jag har bara jobbat i 20 år, men jag har jobbat 200%. Det är helt rätt ju. Ja. Men vadå, så du känner nu? Får jag känna? Nu känner jag att den börjar bli lite studsad tillbaks lite. Den ger tillbaks lite. Och nu ska du få vila en 10 minuter medan vi bakar bröd också. Är du med eller? Ja, jag är på. Nice. Då lägger vi upp de här så här. De kommer behöva ungefär en minut på varje sida, inte mer. Medan de där bakar, är det okej med? Jag får bara ta en liten kant på den där och så kan vi kolla lite på den här. Mexico! Mexico! Men vi ska ju slicea den här nu, så att vi kör. Herrejävlar. En bra temperatur på vildsvinsfilé är 55-60 grader ungefär. Det gäller nästan alla detaljer. Men, just när man skivar så här tunt så är det inte blodigt allvar. Men jag har ingenting emot att äta vildsvin lite blod. Alltså lite Absolut rött, inte. Jag tycker det är helt okej. Alltså. Verkligen inte. Jag skulle säga att en vildsvinsfilé är lite mer schysst att köra lite blodig också. Medan en stek kanske man vill köra lite högre. Ja, men det är så. Och en karré kanske ännu högre. Så fort det börjar vara lite fett med så vill man upp i temperatur. Ja, jag tror vi får köra på de här ungefär. Ja, de ser jättefina ut. Kan börja här då. Så lägger vi lite vildsvinskött i botten. 3-4 skivor så här. Nu är det dags att lägga på lite salsa också. Det är bäst att du gör, för jag känner mig inte betrodd med att göra snyggt. Så ska vi toppa med lite färsk koriander också. Ska vi gå ner och sätta oss på bryggan och käka lite tills vildsvinet blir klart? Det gör vi. Ja, det är ribsen blir klar. Alltså, så vackert. Så vackert. Nice. Tackar. Smaklig måltid. Tack så mycket. Alltså, Så fräscht. helt otroligt. Det är sambalen och limen som gör den också, att den känns som en riktig fräsch förrätt. Är de klara eller? Här är klart. Nice. Ja, de har legat i ugnen bra tag. I 3 timmar. Ja, Sen har vi kylt ner dem lite också. Ja. Det är för att man ska skära i dem bra. Det är bra att testa för att veta att reben är klar. Kan man ta antingen någonting och köra igenom det. Ska, till exempel en pincett. Det ska gå jättelätt. Det ska inte vara någon motstånd alls. Eller ska man prova att rycka ett ben. Man ska kunna dra ut benet nästan. Nu har den kylt ner lite, så ska vi inte tjafsa med den. Nej. Innan vi grillar på den här ska vi svänga ihop en liten sallad. En pizzasallad fast god. En pizzasallad fast riktigt god. Ja. Vi ska göra på spetskål, som är lite mildare kål. Och sen lite syrliga, fräscha gröna äpplen. Jag använder Granny Smith. Det är den ultimata, krispiga, syrliga äpplet. Sen kör vi lite citron och citronskal, citronsaft, riven ingefära och lite mer av min härliga hemgjorda äppelcidervinäger. Så det kommer in en pigg och fräsch sallad, och det tycker jag är absolut det viktigaste när man äter fet gris till. Nu är det dags att skiva upp revbenen här. Här är inte meningen att man ska pilla bort fettet inte. Nej. Då är det barbecue time. Äntligen. Och då lägger vi upp de här kissekatterna på grillen. Så där ska vi ge dem riktigt härlig skorpa, så blir lite knapriga. Liksom. Så här kommer ju snart börja brinna ganska spektakulärt. Liksom, för att eftersom det är så mycket fett. Jag passar på att ta en klunk. Ja, det gör vi. Skål igen då. Man ska aldrig grilla med torr strupe. Okej, här har vi vildsvinsrevben som vi först har
putsat lite och kryddat. Och sen har vi kört dem i ugnen i 3 timmar. Och sen har vi kylt ner dem, skurit dem och krispat dem på grillen här nu då. Just det. Gjort en egen barbecue-sås med grillade frukter och grönsaker. Smaksatt med lite ingefära och honung. Och sen har vi gjort en fräsch syrlig sallad med kål, gröna äpplen, ingefära och citron. Ja, men alltså, det här ser så gott ut. Är du redo? Får man prova nu eller? Det får man. Man doppar lite här nu eller? Den här såsen till. Men sluta. En så pass fet gris och så pass sötsås och sånt, så känns den, tack vare salladen, känns det väldigt fräscht. Sommarfräscht. Den här grisen drog inte onödan va? Nej, det gjorde den faktiskt inte. Hörrni, tack för att ni kollade. Ses snart igen. Jag tar den här nu. Gör det. Stora. Jag tar den här stora. De andra får inte smaka någonting. Det blir inte så. Jag tar de 2. Okej.